Låt eleverna i grundskolan lära sig om minoritetsreligionerna. Vi lever i ett mångkulturellt samhälle där världsreligionerna prioriteras. Men varför är det så? Varför lär vi oss bara om majoritetsreligionerna? Bristen på fakta har lett till missförstånd. Jag är Mandai, och när jag försökte förklara det så alltid personer jag pratar med att jag var kristen. Okunskap är anledningen till det här. Informationen om minoritetsreligionerna anses vara oviktig, men har en stor betydelse. Gör en förändring idag. Låt samhället utvecklas till det bättre. Låt eleverna i grundskolan lära sig om minoritetsreligionerna. Tack för mig.